Hej och välkomna till den tredje föreläsningen i kursen. Den heter Avancerad hantering av tema, den här föreläsningen. Det jag tänkte att vi skulle göra idag är att vi ska ta och göra ett tema. Vi ska börja från början med att skapa en ny fräsch katalog och sen ska vi jobba fram så att vi har ett tema vad det lider. Jag lovar inte att det blir vackert och knappt ens funktionellt, men jag tror vi kommer att få med de flesta bitarna i alla fall. Så, lika bra att börja direkt, och det jag tänkte vi tar och börja med är att skapa katalogen som vi ska ha våra tema i. Och sen ska vi börja hacka lite grann på stylesheet-filen och göra oss en index.php-fil. Så, vi sätter igång. Under WP Content-katalogen finns det en katalogteman, och i den här katalogen vill jag skapa mig mitt nya tema. Vi kallar den för Krille. Och i den här katalogen, där ska jag nu skapa alla filer som jag behöver för mitt tema. För att göra detta så startar vi igång en välvald texteditor. Sparar undan den här filen i temakatalogen och i min nya katalog som jag skapat mig som heter Krillera. I den katalogen skapar vi filen som style.css. Den måste heta just style.css. Vi kommer att märka idag att WordPress är lite petig på vad filer heter. Style.css heter den filen, och det första vi vill göra i den filen är att skriva lite kommentarer. Rättare sagt, det vi gör här egentligen är egentligen att ge WordPress vissa taggar som WordPress behöver. Vi behöver till exempel ett namn på våra tema. Kallar det för Krilles tema. Om vi vill så kan vi berätta en länk till var man kan hitta det här temat på nätet. Det är alltid en bra poäng att göra det. Nu har jag ingen direkt stans att lägga det hela. En liten description för den också. Vi behöver gärna ha reda på lite copyright-information. Jag väljer att använda mig av GPL version 3 som copyright-information. Jag vill ha version på mitt tema. 1.0 får det heta riktigt för jag är klar med det. Vi vill ha information om author. Och varför inte author-länken. Och sen så kan vi gärna ha med lite taggar bara för att göra det lättare att hitta ett sånt här typ av tema på WordPress.org sedan. Jag ska använda mig av Fixed With. Det ska vara ett enkelt tema och det ska vara rent och snyggt, tänkte jag också. Så där, nu har vi gjort lite grann i våran stylesheet-fil, och vi tar och nöjer oss med det än så länge. Vi gör en ny fil som vi kallar för index.php. Och vi ska nu fixa till hur våran index.php-fil ska se ut. Jag vill börja index.php-filen genom att anropa funktionen som ger mig min header. PHP-get-header heter funktionen som hämtar in headen. Vi ska göra den alldeles strax. Efter vi har hämtat in headen så är det dags att köra själva loopen. Jag gör på det sättet att jag tar och inkluderar den här filen. Så, det jag gör här är att jag inkluderar filen
som ligger under katalogen Template Path. Template Path det är en variabel som WordPress tillhandahåller. Den variabeln ger mig länken till nuvarande katalog, och i den katalogen så är det filen loop.php som jag vill använda mig av. Vi ska göra den där filen loop.php. Det är ju den som bekant som går igenom alla poster och ritar ut det på skärmen. Efter det där är fixat så vill jag ha min sidebar. Den funktionen heter get sidebar, som ser till att hämta in sidebaren. Och när det är färdigt så är det dags för foten. Så där, nu har vi gjort en början på våra tema. Vi har kanske gjort så pass mycket så att det här temat är valbart. Låt oss säga att vi går till nuvarande webbsida. Jag använder den här Väster, tror jag den hette. Vi loggar in på sidan och under Appearances så kan jag då välja vilket tema jag vill ha. Här är temat som vi nu har skapat. De här grejerna som står här, det är det som vi har skrivit i våran stylesheet-fil. Så stylesheet-filen, style.css, den gör mer saker än bara berättar hur saker ska se ut. Krilles tema by Christian Olsson, och här har vi då en länk till min hemsida. Här har vi description för det hela också. Och här ser vi att alla filer som hör till det här ligger i themes/krillekatalogen. Vi kan ta och aktivera det här temat. Och nu lär det inte vara vackert eftersom vi inte har gjort så mycket, men vi kan väl titta på det i alla fall. Så där fint ser det ut. Vi får till exempel varningar för att den inte kan inkludera loop.php, och vi vet ju varför. Vi har inte gjort den funktionen ännu. Och på det där sättet ser sidan ut än så länge. Och med detta så är vi faktiskt igång med vårt WordPress-tema. Så nu har vi kommit en bit på vägen.